meg ned kniven. Nei, nei, aldri. Polis, slipp opp det døren nå! Nei, aldri. Skott! Slipp opp det døren! Nei, aldri, aldri. Tøyse. Så er det ingen avlys. Hei. Hej. Då börjar jag. Jag heter Lea. Jag är 29 år. Jag har jobbat som polis i 5 år här i Malmö. Det här, den här påsen hittar jag på hans rum. Jag är inte särskilt förvånad. Är det cannabis eller är det... Jag heter Jens Lind, kallas för Jesse och har jobbat som polis i, vad blir det, 24 år. Här, vad du har, vad som har hänt. Gustav, ser du? Det är med vatten i kanalfrågorna. Här hemma hos oss. Jag heter Sara Sandström. Kommer från Umeå. Och det här är mitt första jobb som riktig polis. Vi kan ta det där autografen sen kanske. Men vi ska prata lite du, Gustav. Magnus Svenningsen heter jag. Fassan... var polis, ska jag säga. Och min brorsa är också polis. Så det är ganska givet att jag också skulle bli det. Dancing with them.